undrar vad Pekka tog vägen jag egentligen. Ja, det var konstigt. Du har lite hem till vinnan igen. Nej. Ja, kanske, jag vet inte. Nej, jag har ingen aning. Kanske var det den här ångvälten, då dog han och kanske drog han till skogen. Finska skogsmarken. Ja, jo, Lappinjärvikulta. Ja, det var den Lappinjärvikulta. Det kommer man ihåg som om det var igår. Det var igår, Jorma. Oj då. Hoppsat. Jo, nej. Jag undrar vad vi ska ha för program nästa gång. När de små smilfinkiga jävla ungjävlarna ska vi göra program. Vet inte. Har du stängt av kameran? Det hoppas jag verkligen. Då tar vi oss en liten suppen. Vad gjorde du av den där koskenkorvan nu då? Den stod ju inte under bordet förra programmet. Den kanske har kommit där nu. Kanske finns en annan laska som vi kan... Jag hittar bara jävla chipsen. Det blir så jävla massa chipsen. Satan, paska pojkarna, Ulluk. Vi skulle ha en lite starka öl, en sån där 7% i den. Det är shitgott alltså. Luktar gott i flaskan. Ja, men det är ju dumt. Flaskan är tom. Är det också dumt? Ja, det är dumt alltihop. Så du bara dricker så mycket, Jorma. Och luktar gott där i laskan. Jag ska prova lite. Prova du lite? Oj, vad det godis. Liten skvätt i botten där. Ja, nu blir man inspirerad på virka krutlappen igen. Utan att sparka ner farmor eller mormor? Inte sparka ner dem. Nej, jag... Bara vara snäll och gå. Man kan skäla på... Oj, kan Jorma blås lite på mig? Det luktar... Och det luktar av riska alkoholen. Ja. Nu känner jag igen dig, Jorma. Ja. Jag tyckte det var lite dött här i studion där det bara luktar fis fan mig. Ja. Ja, paska. Så, paska. Jorta, jamma, lauta, perkele, vitta, ulle, unne, meske, ulle. Nu hör jag också att du är här, Jorma. Jo. Jag har ju skrikat till de dumma jävla svenskarna där nere. De går där med, för fan vilka dumma jävla. Ja, de hade förut, sa du Jukka på morgonen. Du undrar varför de gick med cykel. Ja, dumma jävlarna. Det är ju cykel kan man väl inte ha att gå med va? Man ska ju cykla på den. Ja. Men de var väl så fulla, de var ramla i stora drivorna där nere. Man ser snödriver och cykeldriver och svenskdrivor. Mm. Det jävla konstigt landet vi bor i. Kanske vi ska lite hem igen. Ja, lite hem, att det finns Finland mycket bättre. Finland så jävla fint och vackert, alla tusen sjöarna. Det är så vackert där. Men de kanske inte vill att vi ska komma hem igen. Det är klart de vill att vi ska komma dit. Varför köper du sån här chipsen för, Jorma? Man kan inte ha osthyvel i chipsen. Det är därför är de blir tunna då, då man hyvlar på dem. Det är så de gör chipsen på riktigt, vet du väl. Det kanske vi några jävla ungjävlarna vill veta. Hur gör man då? Tar man potatis och bara hivlar ner så? Jo, men då tar vi nästa del nu då. Hur, det måste vara jävla massa folk efter går åt för att hivla potatisarna. Okej, då bör det bli del 3 den här då. Kan det bli hur så? Hur man gör chipsen. Hur man gör chipsen, det var roligaste. Yes, vi struntar i och klappa. Ja, jag tror jag går och sätter på den där kameran i alla fall. Ja. Då får vi det gjort. Kameran, nu är vi i Sverige del 3. Jo. Ja. Ja, det är bra. Jukka och Jorma. Och här, du, vi har glömt att sminka oss. Oj, det kan man göra. Med den blickan tog jag. Nu låter det som det kommer råttor bakom mig. Nu vågar jag inte vara kvar här längre. Det kanske är råttor stora som åtmålstar. Det är sånt som körde över Pekka. Men hur fan fick de upp ångvälten i trappen? Är det någon som knackar? I rampen? Nej, jag har ingen som knackar. Kanske det är Pekka som kommer. Det är någon som knackar i alla fall, fy fan. Kan det vara Pekka och en ångvält? Jag vågar fan inte öppna dörren. Vi måste hålla oss till inspelningstiderna. Ja. Satan. Vad håller de på med? Knackar de igen, tror du? Konstigt, nu knackar det på bönstret. Nej, nu måste jag köra igång med min lilla barnspel.